Vlogg här. Vi ska komma in här. Sovit mycket idag. Fan, jag blött här då. Jag blött här. Jag var uppe sent. Jag vaknade sent idag. Vaknade vi 11 först. Då vaknade vi 11 idag. Jag vaknade till 11. Vakt vid 11 idag. Frukost, somnade jag om. Sen somnade jag igen och sov. Några timmar till. Tre. Dagens mat. Dagens mat kommer det. Äta mat, ska jag bara duscha först. Duscha först. Ska plocka in det här också. Och liksom. Här. Jag ska duscha så och inte in duscha. Ja. Ska jag ha rabatt på det här? Ingen rabatt. Så 3 för 15. Så 3 för 15. Pastan. 3 för 15. Så. Inte mer än 3 för 15. Här. Gott. Gott ska man ha. Mjölk ska jag ha. Mjölk måste jag ha. Hade mjölk mer från det. Köpte ännu mer mjölk. Har mjölk. Så här. Mjölk. Det här finns det. Köpte jag hemma. Extra härligt. Håll på så. Ligger här. Släggar här på uppvärmningen. Han börjar med sig här i duschen. Upp med honom. Alltid låta upp. Ska öppna sig fast. Kikar jag kan få in. Börja.
ångest. Ketchup. Ketchup. Bodum. Baby snot. Baby snot. Där är det sådana påsar. Påsar. Upp till påsar. Ketchup har jag. Ketchup. Jag ska spara ketchup. Jag har egen ketchup. Jag har egen ketchup här. Jag ska spara ketchup. Säg mig till det. Jag har egen ketchup här. Jag ska gå in i duschen. Jag duschar så jag svettas. Jag duschar på några dagar. Inte duschar på några dagar. Sen ska jag äta här och sen ska jag spela gitarr. Spela. Jag ska in och duscha här och sen ska jag äta och sånt och sånt ska jag. Så, hej då! Stäng så då.